försvarsmässigt i alla fall. Men vi ska inte förta vad Linköping gjorde. Oskar Sett. Han fortsätter på inslagen väg. För han har gjort mål tidigare ikväll och nu gör han sitt andra. Han... Nej, låga avslutet. Kastengrens ben lån på rätt ställe. Ja, bra utom Mauro. 2-1 läge från halva plan. Persson med bollen. Persson till Bolin som då är med i målprotokollet. Ja, det är momentum. Picks på skaffade. Höglin för Thorengruppen. Spelar man sig ur pressen återigen på ett väldigt bra sätt. Och det kommer ett nytt mål för Thorengruppen. Lagkaptenen Mattias Ljunggren gör 2-0. Och det går ju blixtsnabbt när man ställer om. Och kapten Ljunggren gör sitt sjunde mål för den här säsongen. Björn tappar bollen. Liberg i mål! Som han skjuter! Och det bara smäller den här gången. Kan inte ens Emil Öhman hålla emot. Kommer skott här utifrån från Stjernberg som även han skjuter i täck. Åkerfält, oj vad fint gjort det. Bengtsson, skott och det är mål! Åkerfält är den som kvitterar det här mötet efter 3 minuter i den andra perioden. Ja, kapten Åkerfält gör det väldigt bra. Bryter Kalmarsunds anfallet i första läget. Startar också anfallet. Gör några fina individuella prestationer på... Hansson har spelat hur bra som helst. Linus Norgren sätter ledningsbollen för Helsingborg med 5 minuter kvar. Ja, det är Hansson som gör Stefansson på mittplan en mot en och avancerar några meter och får... Ja, Johan Ren med på noterna. Där kommer Nilsen och sätter dit 6-4. Emil Nilsen får hemma publiken att jubla lite extra. Falun leder med 2. Här ser vi Ren. Gott om räckvidd och skottkraft kan man tänka. Karlen Thun och det där alldeles strålande när Nestorsson kvitterar. Langer. Jander vill ha den. Får den också till slut. Nilsson. Oj, vad mycket yta för Nilsson som knackar upp den med forehand i bortre krysset. Det är ett klassmål signerat Kim Nilsson. Ja, riktigt tjusigt. Det är inte många spelare i världen som klarar av det där tekniska numret. Också fint spelat utan Nyander som hittade den ytan på första stolpen där Hagen har tappat sin markering. Nu kommer han runt här. Han får jobba ensam, Johansson har vinrot i ryggen och så kommer man loss i fördel. Här kommer Malmström och så gör han det här hur bra som helst! Linus Malmström är första målskytten i matchen. Ja, det är en otrolig delikatess utav Linus Malmström. Han är en av världens bästa spelare med fart, med boll. Otroligt snabb och skicklig och det där gör han ju elegant. Han driver den med backen längs sargen, viker in den. Vi får se den i reprisbilden igen. Först lösgöra sig och viker in här. Kostor Bredberg är ute och köper korv där. Och sen trycker han in den i bortre.